välkomna till en ny challenge. Idag så ska vi göra pepparkakshus. Och med mig har jag min syster Marelli. Hej. Och det är ni som bestämmer vems pepparkakshus som är den finaste. Hennes eller min. Vi kommer göra så här att först så kommer vi dekorera dem. Och sen så sätter vi ihop dem. Så vi sätter igång. Och för dekoration så har vi kristyr. Tre tuber borde räcka. Och så har vi kokosflingor, jag vet inte om ni ser det där. Och så har vi nonstop och lite pärldekoration. Jag vill även tipsa er om att gå in på Marellis kanal och kolla på videon när vi gör chokladhus. Jag länkar här nere i beskrivningen. Jag hoppas att det är mycket enklare nu med pepparkakshus, för med chokladhus det kändes som att allt bara blev kletigt och allt bara så här, choklad överallt, allt bara smälte i händerna. Men det här blir nog bättre, tror jag. Du hade många förslag. Du typ var två skålar bara för dina misslyckanden. Ja, just det. En liten tomte tittar ut. Jag kan inte låten. Jag kan inte låten, du kan ingenting. Jag tänkte att vi ska berätta för er vad vi gör på juldagen. Och den här julen så ska vi vara hemma hos min moster. Så vi brukar turas om att vi brukar vara här hos min mamma eller så är vi hemma hos min moster. Och i år ska vi vara där och vi tittar ju inte på Kalle Anka. Eftersom att det gör man inte i Sydamerika och våra föräldrar kommer därifrån. Och de har, när vi var små så fick vi till och med vänta till midnatt för att öppna våra paket. Vet ni hur jobbigt det var? Åh herregud. Ju äldre vi blev så försökte vi få det liksom att vi skulle ha paketöppningen tidigare och tidigare. Och det har gått ganska bra, men vi öppnar fortfarande inte på morgonen eller vid lunch eller så. Utan vi öppnar typ strax innan vi ska käka middag. Och det kan vara typ runt 6-7 tiden. Men det är ju bättre det än klockan 12. Alltså, vi var så trötta kommer jag ihåg när man hade öppnat sina presenter. Och sen ville man bara gå och lägga sig. Det var inte att man hade tid att leka med dem. Men man fick ju leka med dem dagen efter. Det är ju sånt där vanliga jullåtar som inte... Okej, nu har jag smält, vad heter det, socker här. Så nu ska jag sätta ihop mina pepparkakor. Eller mina pepparkaksdelar. Just det, jag glömde säga att jag är lite förkyld. Om ni hör mig lite host eller het, inte det, men nej, jag är lite snuvig. Men det är lugnt. Ja. Jag har nu blivit klar med min, både dekoration och jag satte ihop den. Men Marelli tog lite extra tid på sig och hon har lagt ner mycket energi på sin dekoration och så. Hon ska börja sätta ihop sin nu. Och jag ska nog hjälpa henne eftersom att det är väldigt varmt och det är nog inte bra att man låter barn göra det här utan vuxen sällskap. Jag är barn! Då är vi klara här och det här är mitt pepparkaksljus. Jag ska se om jag kan snurra den. Utan att den går sönder då. Så ser ni nu. Och så här ser Marellis ut. Så. Det var egentligen att snurra med en plåt under. Ja, vilket tur jag fick ett berg. Plåten är ett berg. Jaså. Glöm inte att rösta här nere i kommentarsfältet och så ses vi i nästa video. Ha nu en riktigt trevlig jul och gott nytt år. Hejdå! Hejdå!